Eriksson och Bergkrot. Och check med sig här ute. Lätt lyftning in! Och nicken precis utanför från Edvard Tjilofjan. Mystika variant av Bergkrot och Eriksson. Larsson istället. Och så kommer Jeppe Ockels på omställningen. Det var ju här han skulle se upp med Djurgården. Ockels kommer förbi och skjuter stolpen! Med finess. Både Alm och Frick i djupled. Väntar på Simon Strands passning som kommer här. Den hittar Alm. Och Frick! Och Olsson! Och mål! Simon Strand öppnar den här matchen jättefint också. Jag tycker inspelet är bra. Men här tror jag också att läget är över. Absolut inte. Se hur stark Frick är. Krigar, får fram den. Fyller straff. Rasmus Alm. Frick på djupet. Han får den här bollen. Frick. Och så tittar han upp efter Olsson. Oj, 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 oj! Som inte sätter den här bollen. Det är en superchans. Sånt här läge för Magnus Eriksson att slå in den här bollen då. Bra slagen. Och här kommer bort det. Och räddningen. Öster på för en kvittering nu. Precis före paus. Kalle Holmberg. Och vem träffas av den där bollen? Ingen straff, säger Mohamed Alaki. En brytning av Holst. Som chippar den här för Ockel som är offside. Bergkrot. Bergkrot. Indirekt Holmberg! Utanför! För att hans mål uteblir. Och så missar han en sån här chans. Och här kommer Elfsborg. Och här kommer Rasmus Alm som skjuter 2-0 för Elfsborg! Har ni sett? Så vänder en match. Ja, men vad fint det är. Vackert hela vägen. Kommer in i smarta löpningar. Se hur de fyller på. Löper hela vägen. Fullfölj den där mottagningen. Den är så bra, Petter. Man snor bollen av Banda. Och så drar han den till snabbe Ockels igen. Och så ställer Elfsborg om ytterligare en gång. Här kommer Jeppe Ockels. Han kan punktera matchen. Det blir Strand. Och det blir mål! Ah! Vad säger domaren? Hans, inget mål. Ja. Ja. Visst. Lindell. Banda. Oj, vad smart passning. Rär in den till Holmberg. Och här Bergkrot. Vilket försvarsspel. Vem är det? Kassidé av Elfsborgs försvaret. Bernhardsson. Hur mycket spring har Alm kvar i benen? För han är med här i en 2-mot-1 situation. Och här kommer passningen för Rasmus Alm. Som inte avslutar i första. Utan avslutar i andra. Och här dödar han matchen själv. För Rasmus Alm och Elfsborg. Vilken match de gör. Och vilken match Alm gör. De kontrar bort Djurgården fullständigt. 3-0 är ett faktum. På fylla på med lika mycket spelare. Här är check. Oj, och här bra. Är Chilofia! Och då gör han jätteräddning igen. Aj.